Kom och ta sig. There is a house built out of stone. Wooden floor. Ja, heter Zaid. Hashim amor. Tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. Hur är det med dig? Jag är bra faktiskt, men som du sa, jag har inget att göra. Har du inget att göra? Nej, det är kallt här, skitkallt så. Okej. Jag har hela dagen på gatan. Jag har inget att göra liksom. Har du ingen familj? Jo, jag har familj. Jag har familj. Men ingen som dumt är här. Okej. Okay. Ja, de är här. Nej. De var här innan. Hur länge har du bott i Sverige då? 4 år. 4 år? Ja, jag har bott här 4 år. Sen har jag blivit så här. Hemlös. This is a place where I feel at home. Jag försökte att skaffa jobb, men det finns ingen. Ingenting. Så människor kallar på dig på andra ögon. Mm, jag förstår det. Ja. Du vaknar på morgonen. Du vaknar på morgonen. Du kan du vet sig liksom. Du kan duscha, men vi, när jag vaknar på morgonen, vi har ingenting. Jag ser själv på gatan. Jag sover på gatan hela natten. Jag kan inte sova. Jag måste öppna mina ögon. Mm.
Jag tänker kanske någon ska komma och ta min socker som jag har. Ja. Jag förstår. Ja, det är svårt. Ja, det är tufft faktiskt. Va? Det är tufft. Ja, precis. Jag har inget att göra. Ja. Har du tändare? Tack så mycket. Tack. Vad gör du? Ingenting, jag är bara... Vad står du här för? Har du ingenstans att vara? Nej. Kanske ska försöka hjälpa dig att fixa en plats åt dig. Vad ska du göra då? Jag har varit något i benet, så jag har gått mycket. Har det gått länge? Ja.